Oh. Upp 60. Sen vänster 2 plus i höger 6, 30. Vänster 5, i höger 4 över krön 80. Vänster 2 plus över krön. Höger 6, nu på 2 plus lång. Vänster 5, 40. Vänster 5, minus. Nu på sid 4, 100. Höger 4 plus 120. Ring upp en höger 1 plus. Till sin vänster 2 plus 60. Upp en hårnål vänster 50. Höger 6 50. Upp en vänster 1 plus lång 120. Kort höger 5, 120. Uppen höger 2 plus lång 50. Sin uppen vänster 2 plus. Till kort höger 4. Vänster 3 plus. I höger 2 plus till sprätt 50. Höger 6, 50. Kort vänster 5. Höger 4, vänster 5 plus en litet sprätt 250. Ring vänster 1 minus 50. Kort höger 5, vänster 5, håller höger, sprätt till uppen vänster 4 mål.